Ja, Ludvig, grattis till seger men också grattis till första baljan för säsongen. Ja, tack så mycket. Det var skönt. Hur var känslan när du fick se pucken gå in i mål? Det var skönt. Jag trodde inte det var jag först. Jag trodde det var Nils. Så först var det bara skönt att jag gjorde mål. Sen är det alltid kul att få göra mål. Så det var roligt. Vad har du att säga om själva matchen? Det var en kämpainsats. Vi visste att det inte skulle bli någon skön lead direkt. Vi jobbade hårt för varandra och det var en arbetsinsats så det var därför vi vann. Ja, det känns som ni visar upp en bättre arbetsmoral nu här på slutet. Hur kommer det sig? Det är väl att vi har kollat mycket video och sett vad skillnaden blir när man gör det hårda jobbet och inte. Vi har fått upp energin genom det. Vi ser att vi lyckas och då är det enklare att fortsätta jobba åt det. Och för din egen del då, du var ju här även förra säsongen och spelade ett par matcher. Vad kan du säga att tiden här i AIK har givit dig hittills? Mycket tycker jag. Jag försöker utvecklas som hockeyspelare hela tiden. Det har gett mycket tycker jag. Ny match redan imorgon borta mot toppkonkurrenten Timrå. Hur ska vi spela imorgon för att ta hem 3 poäng? Samma som senast. Vi behöver jobba riktigt hårt. Och försöka ha ett bra försvarsspel. Försöka göra tråkigt för dem. Och vara jobbiga att möta helt enkelt. Och sen att vi är skickliga nog när vi får lägen att sätta dit puckarna. Kanske ska låta nummer 4 avlossa ett par skott från blå också. Ja, vi får se. Men det var roligt.